andra underliga saker här på våran tv-kanal. Ja, de ser så starka och mäktiga ut plötsligt, de som leder vårt barnprogram. Kan det komma sig? Aha, jag mötte Stålmannen i hissen i morse. Mm, jag har lite grön kryptonit i fickan här. Tål han det, tro? Kasta. Kommer gå rätt fort nu. 10. Chofala, löpaket. Starta. Nu. 20 svenskar försökte fly in i Abyssau. Ingen vet vad som har hänt dem. Sitt ner, snälla. Moderaten Sten Andersson är anmäld till riksåklagaren. Nej, det är fel dag. Fan. Om zigenare. Det är fel dag. Sorry, fel dag. Mixa ettan nu. Ettan nu. Ettan nu. Ja, där fick vi bilder som handlade om ett annat program. Sjuk. Hur som helst. Nationalencyklopedin. Nationalencyklopedin. Och det inte var svårt att uttala där, men ni förstår vad jag menar. På CD-ROM har blivit piratkopierad. Ett företag i Göteborg säljer verket via internet för en sjättedel av det. Och så sport, det ska handla om hockey. Svenska mästarna HV71 misslyckades med att försvara sin titel. Igår åkte de ut mot Modo och här är resultaten. Sida som Nixon inte gick till domstol med för att inte splittra landet. Tack så länge, Bertil Karlefors, alltså i Washington. Vi har en liten kamera som är, tar en liten runddans här ute på golvet. Men förhoppningsvis så tar den och drar lite åt höger här. I sådana fall så kan vi se på Europakartan för morgondagen. Så som det ser ut. Det blir i dag som kommer rätt vackert väder. Ett högtryck som kommer att dominera och det ligger ett stråk här. Från Skandinavien ända ner mot Svarta havet. Med det så blir det mest uppehållsväder och tidvis rätt så soligt. Medan i de västra delarna, bakom kameran, i de västra delarna här bakom den här kameran så ligger ett nedbördsområde. Och för ni som har tänkt det ner mot Spanien, Portugal, så blir det där relativt mycket mer molnigt, en hel del regnskurar. Och då blir det också lite svalare. Se på Sverigekartan för morgondagen. Ja, så är det högtrycket som förstärkt. Och kommer att ge ett soligt och vackert väder, främst i södra delen av Norrland och de västra delarna av Sverige. Ursäkta, det här är jättesvårt med en kamera som står mitt framför. I övrigt så blir det växlande molnighet.